varit in på att nu börjar närma sig sommaren. Och under sommaren så äter man ju typ mängder av glass. Man måste ju veta vilken glass man ska smaka på i sommar. Förra året när jag gjorde den, alltså många gillade den. Och det var att jag testade nya glassar inför sommaren. Och då tänkte jag, ja men då gör jag det i år igen. Jag ska testa nya glassar från 2016. Jag är jätteexalterad. Nu är det dags. Tiden är inne. Det är för 17 dags att göra det årliga glasstestet. Och där körde en buss förbi. Du förstörde the moment. Det är ju så här att det är ju ändå en tradition på min kanal. Jag har gjort de här videorna varje år i typ 4-5 år. Så Lisa 01J brydde sig inte om ifall hon hade precis kommit ut i duschen för att filma sina videor. Idag ska jag helt enkelt ta och prova alla nya glassnyheter. The day has finally arrived. Det är dags att prova nya glassar. Det är 8:e året i rad. Jag tycker jag borde bli anställd av GB Glass. Är du redo att prova glassar eller? Ja, jag är alltid här med. Och vi har en hel del glassar nu som vi ska prova. Hej på er och välkomna till en ny video. Hallå. Vi har Karl igen. Det innebär att det är dags att käka någonting. Mm. Det är då du dyker upp. Men vänta, nu är det. Nu måste vi stänga av ljud. Har du din av? Jag har alltid min av. Nej, det har du inte. Den har plingat som 17 nu. Idag är det dags för det årliga glasstestet. Vi har varit och letat efter alla nya glassar. Men jag kan redan nu säga att vi har inte hittat alla. Alltså det är ganska svårt att hitta alla liksom i Karlskrona så att säga. Men vi har hittat många i alla fall. Så att vi har ändå en del att prova i den här videon. Alltså jag undrar verkligen, hur många år har jag gjort detta nu? Ja, nu. Jag tror typ att första gången jag gjorde detta var typ såhär 2013. Jag måste bara slänga iväg en liten sökning. Jag har varit med på 2014, det här är 10-årsjubileum. Alltså fattar du hur sjukt det är? Jag har provat glass i 10 år. That's my job. Jag tycker vi tar och springer och hämtar. Ska vi börja med typ så här, vi kör märke för märke. Ja, det kan vi. Vilken ska vi börja med? GB? Ja, kör. Vi gör det, då kommer jag snacks. Oj, oj, oj. Ja, här flyger man in. Ska vi börja med någon outsider, typ den här? Ja, okej. Okej, så Cornetto har fått in en citronglass. Och vi tänker, vi kör betygssättning 1-5 då. Mm. Så den ser ut så här. Ser ju trevlig citron ut. Citron brukar vara det är nice. Fräscht. Ja, ja, men det är ändå nice. Sitta faktiskt och dricka en citrondricka här. Passande. Okej, jag börjar. Mm, ändå. Det här känns någonting som du gillar. Du är inte så jättefan av när det är så här för sött och allting, eller? Nej, det här var bra. Det är bra. Mm. Sen jag är ju så här, jag är inte jätteförtjust i citron. Alltså, det är en fine line. Man ner dit med det här också glass. Ja, är det någon annan? Ja, det kanske är typ så här vaniljglass och sen lite citronglass typ. Nej, men den var bra. Den var väl bra. Fräsch. Fräsch. Jag vet inte hur mycket jag kommer köpa den igen. För jag har ju typ så här mina favoriter, typ så här Magnum Strawberry White. Och sen så har jag Calippos Twister. Men jag sätter den nog en 3 av 5. 3. Jag sätter en glass på den. Ja, ja, också 3. 3 av 5. Mm. Mm. Next up, Twister har fått en ny. Alltså vet du vad jag har märkt med Twister? De har kommit med lite barnsliga glassar. Alltså det här är liksom såhär. Här får så här man ju en lila tunga. Åh oh, nej. Så vi har Twister Cosmics. Alltså, de hade ju någon sån här variant av den här förra året, tror jag. Mm. Den var inte heller skittrevlig. Alltså, inget slår ju Twister originalet, liksom. Det är ju det. Men de är ju svingoda, det är de ändå. Men, alltså, ja. Originalet är svingod. Oj, nu öppnar de fel. Det ser ut så här. Jag tippar på att det är lite roliga bär och sånt. Har inte de där blivit mindre? Jo, visst har de. Alla glassar har blivit det. Snåla med glassar. Svart vinbärs fruktis med äppelhallonfruktis och äppel... blåbärfruktis. Mm. Jag älskar ju svartvinbär. Okej, jag är en sån som biter risglass. Gör du det? Ja, det kan jag göra. Det kan du göra. Mm. Gud, alltså den smakar verkligen svartvinbär. Mm. Alltså jag är besatt av svartvinbärs saft. Alltså. Mm. Nej. Nej. Ja, vad ska vi säga om den här? Den är god. Men jag tycker inte den smakar så mycket. Den smakar, svartvinbär, men det är inte så mycket smak. Nej, den smakar mycket så här is. Mm. Men jag gillar att den smakar väldigt mycket svartvinbär. Jag känner inte jättemycket av det andra. Mm. Men svartvinbär, den är verkligen så alltså, lik. Alltså, det känns ju som att man äter svarta vinbär. Fattar du? Vad, ska vi, vad sätter du? Jag tyckte den var svår. Två. Är det... Jag sätter två.
är en tvåa. Ja. Nej, men det är verkligen, för jag jämför ju bara med original Twister. Alltså man gör ju det. Ja. Och, det går. Och den är ju den går ju inte att slå. Nu har vi Magnum. De har kommit ut med 3 stycken. Så första är den här vitrosa. Den heter Euphoria Pink Lemonade. Vi ska ju faktiskt ta och läsa lite vad det står på dem. Det har vi inte gjort på den första. Citronglass med en kärna av hallonsorbet, överdraget med vit choklad och en blandning av poppande godis och socker med fruktsmak. Sorbet är gott. Ja. Sorbet. Men det var ju sorbet på den Cornetto-glassen också. Var det? Ja, det var det som var den citron. Okej. Så här ser den ut. Är det inte sorbet i Twister också? Det är väl det som är. Jag vet inte, kanske. De här också, har inte de här blivit mindre? Mm, det har de. Mm, den var god. Jag gillar knastret. Det var också bra. Trevligt. Den var bra faktiskt. Mm. Jag tycker inte Magnum har kommit ut med så här jättemagiska glassar det senaste. Men om du jämför den här med Magnum Strawberry White. Ja, precis. Men det går ju inte, man får ju inte ens göra den jämförelsen. För att den är liksom här uppe. Men det är ju nästan samma. Men jag gillar den här. Jag tycker att jag ger den 4 av 5 i det här testet. Ja, den får 4 av 5. Den får faktiskt det. Nej, också. Den var solid. Då har vi Wonder Golden Toffee. Glass med glasskärna av daddel och toffee smak. Cola chokladöverdrag och karamelliserade mandelbitar. Är det dadlar i? Det låter ju otäckt. Den ser ut så. Okej, den var god. Jag gillar att de inte gjorde en caramel glass. Sen visst, det smakar lite caramel. Men det smakar mycket mer, alltså toffee, vad säger man? Nougat? Nej, det är inte nougat. Toffee. Den här gillar jag. Är du skeptisk? Ja, jag gillar den andra mer. Mm. Men inte äcklig. Om man tänker i glassar som är i det här stuket så sticker den här ut. Den var väldigt söt. Jag gillar den. Den smakar lite kakdeg. Tycker du? Mm. Om jag fattar vad du menar. Mm. Jag gillar den. Mm. Den, men den, visst lite söt. Men det är nog den här såsen eller vad det är som är någonstans. Vad sätter du? Jag sätter 3. Jag funderar också på det. Men vi kan ju inte sätta lika på allting. Den här var ju bättre. Den var bättre. Så jag vill ju inte sätta 4 av 5 på den här då. Så jag sätter också en 3. Du kan sätta en svag 4. Nej. Sånt orkar jag inte skriva in. En svag 4. Nej, så det fick bli en 3. Men den var faktiskt god. Jag är så trött på liksom att det hela tiden kommer så här salted caramel. Och man bara säger ja, vi fattar. Mm. Gör något annorlunda. Ja. Och det här var ändå ja, annorlunda. Var så annorlunda. Det är därför jag gillar det. Ja. Att de gjorde med toffee. Next and the last from Magnum. Det här är då chill. Blueberry cookie. Nu kommer jag säkert få ont i magen här. Ja, den är vegansk också. Växtbaserad glass med vanilj och kexsmak med kärna av blåbär sorbet, chokladöverdrag och kexbitar. Ja, där tog det slut. Den tål inte du. Nej, jag får ta ett litet bit. Det ser ut att vara mörk choklad. Mm. Det är inte jag så förtjust i. Men jag kan ändå fatta liksom typ mörk, så här, choklad. Mörk choklad med blåbär, det kan ändå vara en hit. Man brukar alltid göra mörk choklad och hallon. Mm. Jag fick inga blåbär. Nej, det här var ingen för mig. Ja, nej. Jag säger bara stopp min kropp. Du som är lite äldre än mig. Vart är det mörk choklad eller? Ja, blåbär. Nej, jag gillar inte ens blåbär. Jag gör inte det. Nej, men det här är också en 3. Ja, för mig är det liksom 1 grad. Ja, den var inte nice. Men det är så här, inte så förtjust i blåbär, inte förtjust i mörk choklad. Det är liksom, det är samma sak med, alltså när det kommer lakritsglassar, då är det bara nej, det händer inte. Men den var helt okej. Tycker du? Ja. Men vet du vad, det får faktiskt man tycka. Mm. Man får tycka det. Det får man. Ja, men det var Pink Lemonade och de här som var de bästa av de här, ja. GP. Okej, nästa märke är Sia. Mm. Var det här Sia? Ja, det var ja, Sia. Okej, de har kommit ut med ett gäng i samma typ range, de heter Finaste. Så det är lite olika smaker. Vi har sommarbär, chokladkaka, pistage och mandel. Vilken börjar vi med? Mandel. Den känns mest basic. Men det är typ så här, du gillar ju den här Schweizernöt. Den är inte jag riktigt fan. Visst är det samma vibe? Inte mandel.
Nej, vad är det? Fasen, nej, vem? Jag vet inte. Jag var liten. Ja, alla är små. Eller så är det vi som blivit stor. Vaniljglassen var väldigt god. Den känns mer lyxig. Vad seg den var. Menar. Den var kompakt. Ja, glassen var thick. Jag tycker ändå den smakar bättre än andra mandelglassar. För att man märker att glassen är med hög kvalitet på den här. Håller du med? Ja. Men jag skulle aldrig sträcka mig till en sån här glass. Men det är en basic... If you like it basic, here you go. Mm. Jag har sett två. Alltså det är så här, jag kommer aldrig köpa den här glassen. Jag måste ju vara ärlig. Men jag har sett en 3 för det är liksom medelmått då. Eller 2,5 om du får. Det är mitt då. Här kör vi hela nummer. Okej, du får den 2. Okej. Då har vi då pistage. Gillar du pistage? Jag vet inte faktiskt. Fun fact, jag var lite så här, jag skulle vara lite romantisk och snäll. Och jag köpte, jag älskar biskvier. Då köpte jag en pistagebiskvi. Mm. Du knäckte av din tand. Ja, min tand gick av när jag köpte. Hans tand gick av. Och då kände jag bara, ja, det var allt för den där romantiska handlingen. Det gör man ju inte igen. Kommer dina tänder typ dö av det här nu? Nej. Det var nog inte pistagens fel. Jo, för att alltså, det var så här lite pistage sprinkles på. Här är också pistage sprinkles. Det var där nere. Ja. Den ser ut så här. Spännande. Jag vet inte om jag gillar pistage. Jag tyckte beskrivningen var god. Åh, nej. Det här smakar mycket pistage. Det smakar mycket marsipan. Ja. Visst gör det? Mandelmassa. Mandelmassa är det. Ja. Det smakar mandelmassa. Men vad sjutton är det mandel i den här? Nej. Det smakar mandelmassa. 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 Och jag gillar inte mandelmassa. Nej, inte jag heller. Jag brukar skrapa bort det på semlan. Jag sätter en 1. En 2. Svag 2 får jag. Okej. Nu vill jag ha någonting som livar upp stämningen. Och det är sommarbär. Gräddglass med jordgubbssmak, svartvinbär, jordgubbsripple, doppade vit choklad och torkade jordgubbsbitar. Det låter trevligt. Ja. Här har vi den. Kattvård. De var god. Wow. Alltså man märker att själva gräddglassen är... Alltså det är mycket smak och den känns lyxig. Och jag gillade verkligen de här torkade jordgubbsbitarna runt. För ni vet, i naturgodiset så finns det ju såna här yoghurtdoppade jordgubbar. Jag älskar dem. Ja, men det smakar verkligen som en sån yoghurtdoppad yoghurt. 5 av 5. 5 av 5 är ju det bästa du har någonsin ätit. Okej, nej, 4 av 5. Den får 4 också. Men det är, jag tror vi gillar, det verkar som att vi gillar jordgubbsglass med ljus choklad. Eller vad säger man, vit choklad heter det. Visst gör vi. Det är ju... Nej, men den var bra. Ja, den var god. Och nu har vi kladdkaka. Chokladgräddglass med chokladsås doppat i mjölkchoklad med kakbitar. Mm. En mardröm för magen. Stod det? Nej, jag... Det här var jättekul om det stod. Det här kan nog bli för mycket choklad. Det här kan bli häftigt. Ja, jag är inte så... Just chokladsmak är inte så... Det är mycket choklad. Mm. Det blir för mastigt. Alltså för när jag vill köpa en glass så vill inte jag ha något mastigt. Jag vill ha något fräscht. Mm. Jag söker fräscha smaker. Ja, men... Därför vi får exakt samma betyg på alla glassar. Exakt. Det är ju bra chokladsmak. Ja, ja. Men det är inte min typ av glass. Jag får en 2. Vi har en saltlakris. Du gillar ju det. Det gillar jag. Det gillar du, det gör inte jag. Då ska vi se gräddglass med saltlakris smak, saltlakris ripple och saltlakris överdrag. Säger man lakris eller lakris? Jag säger typ både och beroende på tillfället. Man säger lakris, mannen. Nej, jag säger nog lukta. Mm. Är det där vidrigt? Nej, det är gott. Oh. Jag hoppas den är... Det, det är salt. Nej, men ja, precis. Jag hoppas det är... Nej. Åh! Åh! Alltså, den är så stark. Det jag skulle säga att jag hoppas att det är vanlig glass i och inte lakrisglass i. För det blir för mycket om det är skalet eller lakris och glassen lakris. Också. Ja, det skulle vara vanlig vaniljglass. Ja, men jag kan förstå det. Det blir att alltså, det var en bomb. Så är ju den där klassiska pucken eller vad den heter.
Ja. Jag tror den har vanilla sig och då blir det perfekt. Mm, alltså den där var liksom, det var så salt. Men hade den haft, vad heter det, vaniljglass i, så hade det varit en 4. Men nu eftersom det är lakrisglass i så blir det för mycket och det blir en 3. Mm. Den var vedervärdig. Sista från Sia är då alltså Emilie Lönneberga. Emil! Gräddglass med blåbärssylt. Det är oftast de här barnglassarna som är godast. Simplast och godast. Alltså ärligt typ. What? Är den in... Jaha, den hade jag från inslagen. Men det var väl bra, du underlättade det för oss. Jo, men det var onödigt mycket plast. Nej. Mm. Jag gillar inte blåbär. Alltså, det, alltså i sådana här videos, det enda jag bara klagar på en sak jag inte gillar. Känns det som. Jag gillar inte det här. Jag gillar inte den där. Det var, men den här var ju sämre smak. Ja. Alltså i blåbär. Ja. Den magnumen, det var ju mycket mer bättre blåbärssmak. Men det är också så här, man måste tänka, det här är en barnglass. Mm. Det ska inte vara så avancerat. Nej, det är sant. Men en 2. 2. Med. Alltså favoriten av de här från Sia, det var väl helt enkelt denna då. Ja. Den var bäst. Vad satte vi den här? Ja, men den här kan jag tänka mig köpa igen. Mm, jag med. Okej, vi har 3 stycken sista kandidater idag. Så det här har vi ännu mer lakrits då. Då har vi från Triumfglass. Detta är hockeypulver supersalt. Lakritsgräddglass, salt, lakritsfyllning och lakritsöverdrag med hockeypulverströssel. Ja, den kan nog vara... Det kan vara mycket. Mm. Jag läste lakritsgräddglass, så den är inte heller... Det, är inte det kan bli för mycket om vi säger så. Den ser riktigt sjuk ut. Den faktiskt. Andra luktade starkare. Nej. Nej. Åh, fy. Det här var salt. Jag måste nästan gå och spotta. Vänta. Men det här var bättre invändigt. Var den det? Mm, än den förra, men den var sämre utvändigt. Jag är glad för din skull. Det är för mycket lakrits. Alltså det funkar inte för mig alltså. Den enda lakritsen jag gillar, det är de här röd-svarta dödskallarna. För det smakar typ inte så stark lakrits. De är skitgoda. Den får netta. 2. Alltså de här 2 är jag jättetaggad på. Så då har vi farbror Arnes marshmallow. Det låter ju jättetrevligt. Så det är då läcker gräddglass med marshmallowsmak. Doppade i mjölkchoklad med krispiga kaksmör. Nu är de här igen. Mm. Jag som såg fram emot att jag kanske kunde äta denna. Nej. Till vardags. Då blir det bara ett snabbtest här. Och detta är då triumfglass. Jo, den här fanns ju också i en typ lemon curd. Eller curd. Om den hittar inte. Men den hittar inte vi. Så återigen en citronglass. Hur smakar marshmallow? Typ vanilj. Kanske. Den var inte så. Den var inte så bra som jag trodde. Kaksmullarna var typ mörk choklad. Överdraget var ljus choklad. Den smakar vaniljglass. Nej, det här är en 1. 2. Jag har inte sagt en 1 till någon, tror jag. Nej. Men den är nej. Nej. Vi har nu bara ett sista hopp. Nix. Inte det är en sån. Ja, de här är såna här. Nyttig glass. Precis. Och detta är mango passion glass. Nyttigt brukar inte vara gott. Och jag älskar ju mango passion. Mm. Så jag har höga förväntningar. Du vet den här Solero glassen? Ja. De är ju skitgoda. Mm. Visst du att de har kommit i alltså glassförpackningar nu. Men då blir det inte lika gott. Men det är sån glass och så ser det sånt typ sorbetaktigt alltså. Mm. Så trevligt. Vi har då glass med mangosås och passionsfrukt. Mangosås. Mangosås. Det låter som en maträtt. Ja, verkligen det. Mangosås. Vad är det på? Det stod inte. Men jag ville veta om det är kakor eller inte. Det är nog mango. Det är typ små bitar på, ser ni? Det kanske är så här torkad frukt eller något. Ja, testa. De mänker snart. Ja. Den smaken är inte så mycket passion. Vad var det? Är det kakdeg? Vad är det på utsidan? Nej, det är inte kakdeg. Men det blir något jättesött typ. Jag vet inte vad jag ska säga om den här.
Den var inte så god. Den var inte så god. Men det är bara för att den ska försöka vara nyttig. Det är ju den. Det är verkligen så. Så är det med alla såna här bars. De är ju inte så goda. Jag vet vad det är. Den smakar lite proteinbar. Alltså det gör det. Ja, men det är ju det. Det är någon så här underlig smak i dem. De ersätter ju sockret med något annat. Ja. Alltså ingen sån här bar är god heller. Nej. Om man jämför med en onyttig bar, en sockerbar, så är de alltid godare. Jag har med mitt öga. Hade du den i ögat? Det där hade jag i mitt öga. Det är typ Kasper. Nej, jag blev jättebesviken på den. Alltså var 17! Jag blev inte besviken på den för jag visste att den skulle smaka. Ja, det är sant. 2-5. Ja, 2-5. Mm. Okej, nu har vi då alltså provat alla glassarna som vi hittade. Vad känner vi nu? Är det någon som du tänker tillbaka stacka ut? För mig är ju det den Magnum Pink Lemonade. Den var god. Ja, den var bra. Den var riktigt bra. Och Sias. Just det, sommarbär. Sommarbär, ja. Sias och det var Pink Lemonade. Ja. De var bäst. Och, men det är ju kanske för att det var de glassarna vi dras åt. Så exakt. Med, så vi är biased. Jordgubbsglass och ljus choklad. Vit choklad heter det, ljus choklad. Men där, ja, ni fattar. Nej, men alltså de var helt klart bäst. Lite ledsen över att det är så mycket kaka i allt. Ja, för att det är så många glassar som går bort för mig. Det, och jag låter, ju, ja, men det låter ju. Det är också, det låter som att det är gott, ja. Men det är aldrig bättre. Nej. Det blir aldrig bättre att maxa ut egentligen. Nej, det ska vara lite klint. Ja, fast ju också den toffee-glassen gillade jag också. Den var ändå bra. Vilken då? Toffee Magnum. Ja. Ah, Magnum är väldigt bra. Ja. Men vaniljglassen var bättre i Sia dock. Det var den. Mm. Den smakar verkligen gräddglass. Mm. Ni får supergärna kommentera om ni har provat någon av de nya glassarna och ifall ni har hittat en ny favorit. Let me know in the comments. Kan det vara de här galna lakritsglassarna? Inte för oss. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul och kollade på den här videon, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!